Vi var i Argentina och det var också Joyride-turnén 92. Bodde på något flådigt hotell. Och det var Formel 1 i Buenos Aires den helgen. Och utanför hotellet så stod där kanske 2000 Roxette-fans och sjöng Roxette-låtar hela natten. Och vi gick ut och vinkade lite till dem och så. Vad jag inte visste, det var ju att jag visste ju inte att Formel 1-förarna bodde där, de flesta av dem. Så de kunde inte sova den natten. Och många år senare så träffade jag David Coulthard som är numera kommentator någonstans på tv. Han körde ju för McLaren på den tiden. Och så berättade jag den här storyn och så sa han, "Oh, it was you fucker. Kept us awake all night." Jätteroligt. I love the way you undress now. Baby, begin. Do you caress, honey, my heart's in a mess. I love your blue-eyed voice like tiny tips shine through. How do you do? How do you do? Jaha, och nu då? Tänkte Per och slog sig ner på en av bänkarna vid Europa och Tjuren på Stora torg. För några månader sedan hade Anders Herlin i Gyllene Tider kallat till bandmöte. Han hade fått nog och ville vidare i livet. Han skulle upp till Stockholm för att se vad den stan hade att erbjuda. Så där satt han nu. Han tittade upp mot tuppen som varit den enda som varit mer vaken än honom en söndagsmorgon för, det kändes som en evighet sen. Gyllene Tider hade kört över Sverige med buller och bång. 3 storsäljande skivor hade det blivit. Och en på engelska. Den på engelska var tänkt för en internationell marknad. Soundet hade uppdaterats, fler syntar hade kopplats upp. Melodierna hade anpassats lite för att funka utomlands. Men det hade aldrig riktigt funkat. Gyllene Tider hade kört fast. Per visste det. Men det var alltså Anders som hade tagit tag i det som de flesta visste. Det var över nu. Ska man lägga sig ner och dö nu, tänkte Per. Knappast. Aldrig i livet att jag tänker dö. Han reste sig och gick raskt mot lägenheten. Det fanns ett viktigt samtal att ringa. Han plockade upp luren och slog numret till Kjell Andersson, artist- och repertoaransvarig på skivbolaget EMI i Stockholm. Ja, det är Kjell, svarade en skrovlig röst. Hej, det är Per. Per Gessle. Aha, hej du. Hörde du inte att det var jag? Jo, det är klart, jag skojar lite med dig bara. Kjell Andersson har aldrig varit känd för att skoja. Däremot har han alltid varit en motor att lita på inom svensk musikliv. Några av de allra största som Ulf Lundell, Eldkvarn och ett visst band vid namn Gyllene Tider har honom att tacka för mycket. Kul, muttrade Per, väl medveten om att glorian falnat något på sistone. Du, jag har kommit på en fantastisk idé. Asså, låt höra. Jag har lite låtar som egentligen var tänkt att bli mitt 3:e soloalbum. Du, ditt senaste album Scener gick ingen vidare och du tror att det börjar trampa in och göra en ny. En skiva måste på något vis betala sig, min unge herre. Detaljer. Jag ska göra en platta med Marie Fredriksson på engelska. Jag översätter de låtar jag har och så släpper vi det under namnet Roxette. Roxette? Hörru du, kommer du ens ihåg att vi släppte halva Gyllene Tider-skivan Heartland Café under det namnet? I USA av alla ställen. Ja, Du, det gick ju åt skogen ju. Ja. Jo, det gjorde det. Och nu vill du fortsätta på det spåret. Dessutom med Marie. Ja. Marie ligger 1:a i exakt hela Sverige. Hon är det hetaste vi har. Och du är Per Gessle, liksom. Ja, men jag tror det kan bli bra. Alltså, det tror du? Ja, kan vi inte försöka? Kjell Andersson satt tyst i telefonen en stund. Per kunde höra hur han andas på det där Kjell Anderssonska viset som alltid brukade göra folk oroliga. Efter en stund som kändes som en evighet fortsatte han. Okej, en låt. Vi provar en låt. Vilken har du? Jag har en som heter Svarta glas och som... Svarta glas? Den som inte ens Pernilla Wahlgren ville ha. Fast hennes bror Niklas sjöng in den, försökte Per med lite hopp och glädje i rösten. Precis, och där har vi problem 1 och 2. Men jag har översatt den till engelska. Nu heter den Neverending Love. Jag tror att det kan bli skitbra. Okej. Vi tar in några kompetenta musiker som får kompa. Du ska snacka med Clarence Överman. Han är riktigt bra. Kanon. Du kommer inte ångra detta. Fast, tänkte Per, vem är Clarence Överman? Han i Raymond Talna band. Nåväl, det får vi ta senare. Men Marie, måste det vara med Marie? Hon är liksom störst. Det är hon eller inget. Får jag välja? Va? Om jag får välja så väljer jag... Det blir med Marie, avbröt Per. Nu med lite bättre självförtroende. Jaha.
Har du pratat med Marie om det här? Inte än, men jag ska. Vi snackar jämt när vi träffas. Åh, herregud. Hörde Per samtidigt som han slängde på luren. Det bara måste funka, tänkte Per och slog numret till Marie. Hallå? Hej, det är PG. Hej. Du, vi måste snacka om en sak. Kan vi ses på konditori Regnbågen? Vad vill du snacka om? Du vet det där som vi har pratat om lite på skoj och lite på allvar. Mest allvar egentligen. Det händer nu. Vilket? Vi ses om en stund på Regnbågen. Jag ska berätta allt, säger Per. Okej, jag ska bara ringa Lasse så kommer jag sen. How do you do things that you do? No one I know could ever give up.